Söndagen klockan 16 skulle sorgenfri lägret i Malmö tömmas. Då var det sagt att området skulle utrymmas och alla saker som blev kvar slängas. Men de hemlösa vägrar lämna platsen och nu timmar efter den utsatta tiden har ingenting hänt, utan istället har folk samlats för att protestera för allas rätt till bostäder. Så nu får vi komma in. Det är ett hänglås på dörren, men Valentina och Adrian har öppnat för oss. Så how many people do you stay in here? Four people. Fyra människor sover alltså i det här lilla rummet. En säng. Och sen så ser vi Valentino och Adriano hängt upp en tavla som ser ut som Skåne faktiskt. Ni ser lite grann av Adriano och så berättar han att han har byggt den här kaminen som står här. Och sen så får han gå ut i stan och försöka hitta virke som han kan elda. Och man känner sig säkrare här, för när han är ute och går så händer det att folk skriker åt honom och säger till honom att åk hem där du kommer ifrån. Det var i tisdags som miljönämnden i Malmö fattade sitt beslut om röjning av ödetomten. Dels är det ju att det har inte tillgång till varken vatten, uppvärmning, vilket gör ju att uppvärmning sker ju i eldningsanordningar som inte är godkända, som är livsfarliga. Det är uppenbara brandrisker där. De här eldningen ger upphov till hälsofarliga rökgaser som bland annat är cancerframkallande. Vi har en kraftig nedskrätning där, vilket tar till sig råttor, flugor. Framförallt där är inga toaletter, där finns inget fungerande avlopp. Där är avföring, alltså de tvingas göra sina behov utomhus direkt på marken. Ja, några av de riskerna som finns där. Vi väntar ju sen på besked när polisen ser till att det är att vi kan komma dit och utföra den här, alltså verkställa det beslutet vi har fattat. Ett beslut som vann majoritet men som inte alla höll med om. Jag ser på det som så att detta är ett ovärdigt sätt att bo för alla människor. Det är självklart. Så att så kan inte människor bo. Men att bara hänvisa till miljölagar, lagstiftning, och bara avvisa dem utan att anvisa en annan plats. Då finns det också andra lagar vi måste ta hänsyn till. Och vi har skrivit under konventioner om mänskliga rättigheter, och detta är inhumant. Och det är inte bara bekymmersamt för romerna och de som bor här inne, utan det är också bekymmersamt för oss som samhälle. Det finns så många idag som har ställt upp för flyktingar på olika sätt. Det finns så mycket engagemang hos människor för att vara solidariska och vilja hjälpa människor som är utsatta. Och det är de människorna som vill se på sig själv med värdighet ska stödja, och inte att vräka utsatta och tidigare och sedan århundraden diskriminerade människor. Tomten har varit ett hem för bostadslösa under flera år. Men senaste året har antalet boende ökat, och det handlar framförallt om EU-migranter. Adriana, how do you feel about moving out here? Maybe they threw you out now or in one hour or tomorrow. How do you feel? I don't feel good. Because I don't know where to go. Or in the streets, I go in the forest. I see on the one forest, I throw my blanket and sleep. But it's very cold, you know. I don't know. Det är först fastighetsägaren av tomten som har ålagts att städa upp och se till att folk flyttar. Något man inte lyckats med. Och nu ligger det på miljöförvaltningen som ska städa tomten och avhysa de som bor där. Något som alltså skulle gjorts på söndagen klockan 16.